Detta inslag görs i samarbete med WIP, VIP, Kompani 56, Invisius Productions, Skylt och Dekor. Det sponsras av Holmgrens Bil, Stars and Stripes, Blomsterkiosken och Andreas VVS. Ja, kära tittare och lyssnare, det är på kkan.se som ni finner allt. Från direktsändningar till skrivna reportage och fräscha intervjuer. Alltså kkan.se, och redan imorgon kan ni se uppsnack där. Ja, vårt kära KK, det går in i leken igen under annan dagen. Vi har haft en ond trend på bortaplan. Vi måste skrämma iväg det där bortaspöket nu. Efter att ha sett onsdagens träning på juldagen, ja, då är jag fullkomligt övertygad om att vi kommer att besegra Troja på borta is. Det var nämligen full fart, mycket högt tempo hela vägen, och det såg allmänt jättebra ut. Om Karlskrona bara åker skridskor från början till slut och inte får några svackor under matchen, ja, då kommer vi också att åka hem till stan med 3 poäng. Grabbarna, ja, man märker att de är riktigt taggade inför uppgiften, och det där med bortaspöke, det verkar inte de ha i alla fall. Inte som de visar utåt åtminstone, och det är det viktigaste. Nu, mina vänner, ser vi till att stödja vårt kära KK. Och ni som inte kan vara i Ljungby, ja, ni kan ju vara på KK Online på Stars and Stripes. Årets hockeyfest, så kom till Stars and Stripes. Massa med härligt uppsnack, se separat film. Och ni som inte kan vara någonstans, ni kan alltid lyssna på Voice Tweet. Den hittar ni i KK-appen, alltså Voice Tweet. Missa inte detta. Nu, mina vänner, så ska vi höra vad Jimmy Andersson och Filip Kruseman har att säga om matchen. Ja, kära tittare och lyssnare, KK är tillbaka. Och nu är det en dag kvar, rätt sagt imorgon, så är det dags igen då vi ska möta tomtarna uppe i Ljungby. Jimmy Andersson, hur känns det att vara tillbaka på isen? Ja, det känns jättebra. Det har varit en fantastisk skön helg, och nu har man laddat batterierna för nya tag. Var firar du julen någonstans? Det blir hemma i Norrköping med familj och släkt och sådär. Jag måste ju fråga, vilket var den bästa julklappen? Ja, jag vet inte riktigt. Jag fick många bra grejer. Jag får svara en fin tröja som jag fick. Den är jag riktigt nöjd med. Det gäller att välja vad man ska säga. Så det blir rätt svårt där. Nej. Du, Jimmy, i Troja borta imorgon. Hur ska vi besegra Troja och få bort det här så kallade bortaspöket? Nej, men det gäller ju att liksom verkligen försöka ta vara på de chanserna vi skapar, och försöka verkligen studsa tillbaka och göra allt som är möjligt för att besegra dem. Jag tycker att jobbinsatsen har väl alltid funnits där, men vi har haft lite oflytt, och jag menar, tur förtjänar man. Så jobbar vi hårt och slit för varandra, så kommer vi få turen med oss. Kan det vara så enkelt att vi, när vi får lägena på bortais, att vi liksom tänker tiondelen för länge? Ja, så kan det vara. Jag hoppas att det inte är, men så kan det vara. Men man har en god känsla för detta. Ja, det har vi alla. Jag menar, det är därför vi står här då och tränar och sliter och så där. Det är liksom match, det är det som gäller, och det ska bli otroligt kul att få komma igång igen. Det är väl överens om att igår hyllade vi tomtarna och någon klev av tomtarna. Så kan jag säga. Tackar. Ja, kära tittare och lyssnare, Kåkan här tillbaka, står med Filip Kruseman. Ja, hur har julen varit? Kort, men ändå fantastiskt. Han är hemma. Ja, åkte hem efter träningen i fredags upp till Stockholm. Så det var skönt. Bästa julklappen i år? Oj. Ja, det var väl jeans faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Ja, kort om jeans, så det blev några stycken. Härligt att det gäller rätt bra frågorna, för det kan vara farligt att svara sig. Du, imorgon, ny match, vi är tillbaka igen. Hur ska vi skrämma bort det så kallade bortaspöket? Nej, det vill bara gå in och göra vår grej, alltså köra det som vi är bra på, tillbaka till våra grunder och disciplin på det vi gör, så ska det här gå vägen. Jag tycker det var himla bra fart på träningen då. Ja, för att det var 4 dagar ledigt, så var det fantastiskt bra fart, så det gäller att komma in i det ganska snabbt när man har varit ledig. Har vi någon fördel rent mentalt av att vi har slagit Troja 4 gånger och faktiskt en riktning in träningsmatcherna? Ja, självklart det är en fördel, men samtidigt så tror jag de är laddade. De vill visa sin närma publik nu under julen att de vill komma ut hårt, och då ska vi bjuda upp till dans då.
Men vi kan vara överens om att igår rullade vi tomten och man klev av tomterna. Exakt, nu är full fokus på matchen imorgon. Tack så mycket. Tack. Lycka till. Tack.